All right, vi är live. Vi är live, okej. Nice. Välkomna till fjärde AIAG Live. Sista AIAG Live i år och vi provar lite nytt här genom att vara två. Så Kristoffer är här. Så kommer jag att hjälpa till att ställa mig på så att jag får problem att svara på frågor. Ja, precis. Kommer gå in och moderera lite. Försöka snappa upp alla frågor som ni ställer i chatten. Det är väl det som är planen. Försöka få det lite mer levande. Och så jobbar vi på det. Så passa på sen att ställa frågorna i chatten. Och vi har redan fått in några i vårt community på Discord. Så brukar vi småsnacka lite innan så vi ser att alla hinner komma in också. Ja. Jag vet inte om det laggade lite också där kanske i början, men det får se om det får fart. Jag har även Linus bakom kameran som sitter och fixar med all teknik. Så hojta om det är någonting som inte fungerar, ljud, bild eller något annat, så ser vi till att lösa det riktigt fort. Så där, nu syns vi väl lite mer också. All right. Har vi någon count på... Ja, men folk börjar faktiskt droppa in här ser jag nu. Nu är vi 17. Kanon. Ja, det växer. Som vi sa. Ja, vi har ju ett spännande år. Guld och silver har ju flugit upp väldigt mycket och fortsätter upp idag också efter den lilla svaga korrigeringen efter presidentvalet i USA. Så att nu börjar även Silver Bullet flyga. Jag såg att vi var nummer 5 hittills i år. Så att, men 2 veckor till så kanske vi kan klättra ytterligare om det fortsätter. Så att det är väldigt spännande. Så Silver Bullet gissar jag vi kommer ha en hel del frågor runt. Och kanske också en del frågor runt vår... ska jag kalla det, nygamla, vår yngsta fond som också har bytt namn och blivit en aktivt förvaltad fond sedan bara en dryg vecka. Så att AIAG Gold Rush, även där kanske kommer frågor om hur vi har tänkt. Jajamän. Men vi kanske ska dra igång med första frågan. Ja, och jag tänkte faktiskt hålla det till det temat, för Uffe har ställt frågan: vad kommer skilja AIAG Gold Rush mot ETFen, Gold Mining ETFen som vi har, för en långsiktig placering? Eller är det ingen större skillnad för en svensk placerare? Ja, det finns väldigt mycket likheter. Samtidigt finns det en del olikheter också. Och det är just att vi gör en aktiv, det gör att vi kan styra och slippa de små problem man får med en ETF. Men ETF så skriver man ju reglerna i sten, man kan inte ändra någonting. Och där drabbas vi till exempel av Ukraina eller Rysslandkriget med ETFen. I vår Silver Bullet har vi sagt vi investerar inte i svåra länder i Afrika, inte i kinesiska bolag och inte heller i ryska bolag. Så att vi behöver inte göra någonting där. Men ETFen hade ju inte sådana, man kan inte skriva regler för allting där. Då fanns det med ett ryskt bolag som var väldigt bra bolag, men det blev ju snabbt värdelöst. Och det hade vi sluppit faktiskt om vi hade haft en aktivt ETF då. Men när vi startade ETF fanns det inte aktiva ETF. Men sånt där som händer, och även har vi ju sett att Barrick då som har varit dåliga på hållbarhet åkt in och ur fonden. Och vi tycker ändå man ska ha med Barrick, kanske inte så mycket som i ett vanligt marknadsviktat index, men det ska ändå liksom vara med ändå hela tiden ett sånt bolag. Och sen hade vi ganska mycket royalty streamingbolag som har väldigt defensiv karaktär, och men vi var uppe, kanske bara uppe ändå i 20%. Nu går vi upp till 40% royalty streamingbolag för att få en väldigt defensiv, försiktig karriär som mer liknar guldets avkastning kanske än en ren aktiefond på guldgruvbolag. Samtidigt så kan vi vinna lite avkastning, för vi viktar ändå ner de här 3 giganterna, Newmont, Barrick och Agnico, till 4% vardera, sammanlagt 12%. Och i många då andra ETFer än vår ETF så väger de ju 35% av fonden och är nästan för tunga. Vilket gör att man kan då förlora avkastning i en lång bullmarknad. Så vi får mer large cap, mid cap. Så en del blir lite starkare för avkastning och en del blir lite mer defensiv. Så att, lite skillnad är det. Men självklart finns det likheter också. Och kort och gott för er som inte har koll på det eller hunnit hänga med, det är att Gold Rush är en som Silver Bullet fast inriktad mot guldgruvbolagen. Så den är väldigt lik i konstruktion, men är mer fokuserad på gold miners. Och hur förhåller den sig till Silver Bullet rent riskmässigt? Ja, det är också en väldigt bra fråga. Nu känner vi att vi har Silver Bullet som är den som har mest risk av alla guldgruvbolagsfonder eller silvergruv- och gruvbolagsfonder, eller kallar det ädelmetallsgruvbolagsfonder.
Längst upp har vi Silver Bullet i marknaden. Sen kanske kommer någon, om vi tar en ETF som heter GDX som många känner till. En vanlig marknadsviktad ädelmetall guldgruvbolagsfond eller ETF då. Och sen har vi Gold Rush som kanske är mest defensiva av de här. Och det gör ju att vill man vara mer defensiv, inte ha svängningarna, så är Gold Rush perfekt. Vill man ha den maximera avkastningspotentialen så är det ju Silver Bullet som gäller. Och vill man vara däremellan, ja det är ju bara att mixa de två. Och det gör att vi får en perfekt spelplan. Ja, det är bra synergier mellan de båda. Det var en fråga från Mattias Gbg där gällande skillnaden på de två, Silver Bullet och Gold Rush. Vidare så har vi fått in en fråga kring Silver Bullet, och som vi har sett under hösten så kan den vara rätt svängig och det kan gå rätt fort både upp och ner. Så då har vi fått en fråga här som lyder: vid köp och sälj av Silver Bullet så kan det vara väldigt snabba svängningar. Beskriv gärna mer runt hanteringen efter köp och sälj. Så tar det lång tid innan det går igenom, alltså när man har lagt en order som investerare. Är det olika hos bankerna när prissätts med tider och så? Liksom? Det är nog en fråga, då. Hur fungerar den här fondhandeln egentligen? Ja, ska se om vi inte får göra ett för långt svar. Det som är viktigt är att det finns bryttider och förstå bryttiderna. Och om man har en plattform så gäller det att se vad den plattformen har för bryttider. Om det är Nordnet eller Avanza eller Saver. Oftast kan det vara klockan 13.00. Ibland kan det vara 11.00. Men den här bryttiden är väldigt viktig, för det är då om man lägger sin order på den plattformen. Det är det som styr om det blir en order den dagen man håller på eller om den läggs över till nästa dag. Så där är det plattformen och när man lägger ordern på plattformen. Det är nummer 1. Sen är det så att alla fonder i Sverige eller världen köper man liksom till en okänd kurs. Och om vi tar Silver Bullet så sätts NAV-kursen sen då på stängningskurserna i USA när alla börser har stängt. Det är grunden till att sätta navet, och det är navet man köper till. Så att lägger man ordern innan klockan 13.00, om det då är bryttiden, då kommer man att köpa till det navet som sätts på de kurserna som avslutas på kvällen. Men gör man det senare, då blir det en dags förskjutning. Vad man ska veta är att vårt fondbolag AIFM Capital, de kan aldrig göra någonting godtyckligt här, utan allt följer ett system som inte tillåter att det görs på olika sätt eller att olika kunder får olika tider. Sen ska man också veta att dagen man får navet, det syns i notan som oftast ligger på depån lite undangömd. Så att även om inte man ser innehavet dagen efter eller dagen efter det, så det är notan sen där man ser vad man har köpt till också, om man vill kolla upp det i efterhand. Sen finns ju mer om det på vår hemsida. Ja, jag har skrivit en text att förklara den här processen. Som man går in i vårt kunskapscenter kan man hitta en text som heter hur fondhandeln fungerar. Väldigt enkelt. Och det är bara att skriva i chatten eller någon annanstans om ni vill, så kan vi hänvisa till den. Vi har för att gå vidare, har jag försökt lite frågor om fonderna och så. Men vi har fått en fråga här från Carl om vi ska hoppa in på lite makro. Tänkte jag. Och det har varit väldigt aktuellt under hösten med ett presidentval i USA. Och där har han frågat att man såg att det var en uppgång, rätt kraftig uppgång fram till presidentvalet. Och sen tappade metallerna och gruvbolagen en hel del. Så dels en kommentar kring det. Och även det här har han frågat kring tullar och så. Det Trump har hotat med att införa. Och hur det kan påverka gruvbolagen. Jag tror väl att vi har skrivit lite om det här i våra månadsbrev. Men ja, vi får en ny president. Det är ju faktiskt den 20 januari som han tillträder officiellt som president. Men innan dess har de ju redan sagt vad de har tänkt att göra. Jag tror det är viktigt att förstå också att det är lätt att säga saker, kanske lite svårare att genomföra dem. Men trenden är där för tariffer och lite andra saker, vilket har skapat oro och framförallt kanske ett valutakrig, inte bara ett handelskrig som det blir med tariffer. Saker blir dyrare. Dollarn har stärkts, gett lite motvind då till ädelmetallerna i denna fas. Sen är ju frågan om det verkligen blir så som man har sagt. Så det är skillnader. Vi ser inte det som någon jättestor sak.
Guld hade en liknande nedåtrörelse, kanske inte på samma sätt, men en ganska kraftig nedåtrörelse i början när Trump blev vald förra gången. För att sen gå i alla fall lite över plus 50% under hans presidenttid. Så att de är egentligen ganska mycket för guld och jag tror inte det kommer vara negativt för guld. Ser också fenomen som att Kina kan tänka sig kanske devalvera för att kompensera för tarifferna, strafftullarna. Det kommer ju i så fall, när det ryktet kommer att sprida sig så kommer fler kineser såklart att köpa guld innan devalveringen om de hinner det. Så att det finns många faktorer som talar för att det fortsätter att intresset att köpa guld. Men jag tror det har viss effekt när en ny president kommer in och särskilt när man pratar så mycket som Trump gör. Mm. Ytterligare en delfråga där från Carl, lite på samma topic. Det var, tror du att det kan skilja sig med gruvbolagen i USA och resterande delar av världen om man kollar på aktiepriset? Tror du att de inhemska kan gynnas av det? Man kan säga så här att Trump vill ju att man ska gräva i USA nu. USA är ju beroende av väldigt många andra länder i den här frågan så att absolut så kommer de vilja se inhemsk produktion men USA ligger ganska långt efter och har inte alla fyndigheter som behövs för att eller få fram alla metaller så att visst kommer det påverka lite grann den biten också men jag tror inte det blir den stora, det är mycket produkter som de ska ha tariffer på. Jag tror inte det kommer göra att man kan säga så här, det har varit bra med bolag som är verksamma i länder som har en stabil jurisdiktion. Det har vi sett mer och mer. Det var viktigt för 5 år sedan när vi började. Vi hade det högt upp på listan. Men jurisdiktion har bara blivit viktigare och viktigare med åren. Så att, visst är det en fråga att ha med sig. Bra fråga från Carl. Ja, och sen kanske man ska tänka på det att när man ser på sin plattform, jag var inne på det förut, så ser man ju oftast en flagga och väldigt ofta en kanadensisk flagga och det kan bara vara att bolaget har sitt säte där, liksom huvudkontor i Kanada. Sen kan de ju vara verksamma i ett annat land och när vi handlar aktien handlar vi oftast på USA-börsen om aktien finns där. Så att den här flaggan kanske man inte ska titta på så mycket på sin plattform när man tittar på innehaven igen. Ja, det är lätt att snurra bort sig när man kollar på de bitarna. Vi har faktiskt börjat få in lite frågor i YouTube-chatten också. De vi har läst upp hittills har kommit in i vårt community som vi har på Discord. Så där kan man alltid ha en liten fast track till oss och andra råvaruintresserade investerare. Så se till att ni hoppar in där. Det finns mer info på vår hemsida om hur det fungerar. Vi är faktiskt uppe i 300 knäckte vi nu. Ja, 315 var det väl 315 till och med. Och sen har det stigit från det också. Så att, ta med kompisarna in i Discord. Ja, där fortsätter. Kanske blir lite eftersnack där sen också. Men vi hoppar vidare. Så att vi har massa frågor här att hinna igenom. Men vi tar den första från YouTube här, som är från Jusnik. Han har letat på vår hemsida om platinaexponering men hittar inget. Och undrar om det är någonting vi funderar på. Och generellt när det gäller den gruppen av metaller med palladium och platina och så. Jag ska väl säga så här att väldigt viktiga metaller och väldigt intressanta. Vi har väl några bolag som får upp en hel del platina, palladium. Sen har de haft det lite tufft också. För det är 2 metaller som har levt väldigt mycket på katalysatorer i bilar. Och när elbilstrenden kom så behövdes inte det lika mycket som att ha några avgasrör på elbilar. Så att det har de ju lidit av. Nu ser vi ju kanske en tillbakatrend till bensin och dieselbilar. Så vi får se där. Och sen är det också så att det är mycket Sydafrika och det är mycket Ryssland när det gäller de metallerna. Och Ryssland har ju tvingats, det här är viktigt att veta, att alla metaller som utvinns i Ryssland som är ett stort land i den här frågan går ut i marknaden. Man vill ju tro att sanktionerna har gjort att inte de kommer till marknaden. Då hade priserna på de här metallerna gått rakt upp. Men vad man har gjort är att Ryssland får svårt att sälja dem och får sälja dem till ett lägre pris, alltså 25% kanske rabatt ut i marknaden. Det är så man försöker då straffa Ryssland. Vilket såklart sätter en viss prispress på metallerna också. Om Trump kommer in där igen och gör vad han har sagt, att vi får en fred
där. Och kanske Ryssland kan någon dag komma in liksom ut från kylan in i värmen igen, och då kan metallpriserna gå upp igen, tror jag. För då kan man inte hålla på och inte ge Ryssland betalt för metallerna. Så att, ja, intressant möjlighet där framöver. Men kanske inte det man ska plocka just nu. Nej. Och sen när det kommer till fonderna så har vi ju flera bolag som i till exempel Essential Metal som får upp det som biprodukt. Men inga rena liksom, som bara är ute efter de specifika metallerna. Och det är också en vanligt missförstånd kanske bland investerare i gruvbolaget. Även om det är en guldminingbolag så får de inte bara upp guld eller silver. Om det är ett silverminingbolag så är bolagen i Silver Bullet eller Gold Rush, de får inte upp enbart de metaller utan det är en portfölj av metaller. Så försöker vi hitta de som får ha mest omsättning kopplat till just den här specifika metallen, då, silver i Silver Bullet och så vidare. Precis. Vi hoppar vidare. Och vi kan hoppa in på lite Comex. Det är en sån favorit och liksom fått in ett flertal frågor från både tigerhaj och kanelbulle. Bra namn. Och jag tänkte att vi kan börja lite enkelt där. Vad är det för något? Vad är det? Ja. COM. Det kanske man kan gissa till om det är en råvara så blir det commodity. Så början, COM är commodity och XEX, exchange, så råvarubörs. Den amerikanska råvarubörsen. Intressant är att den kom ju, varför man hade den var för att producenter av både de metaller men också jordbrukare som bönder som ville hedga priset på det de producerade. Det var därför man hade COMEX, råvarubörsen. Varför gjorde man det? Jo, för att en bonde eller någon som gräver guld, de känner till sina kostnader ganska väl, men de vet ju inte vad de kommer få betalt för råvaran när de väl har den framme till marknaden. Och de har då ibland hedgat för att liksom få ett säkert pris. Kanske tappat liksom lite av det bästa, men man har ändå ett säkert pris som man kan beräkna sin ekonomi framåt på ett stabilare sätt. Det var syftet med COMEX. Sen så har, i alla fall om man tittar på metallsidan då, så gjorde de stora bolagen Barrick och de hedgade faktiskt, det är mer än 20 år sedan de gjorde det sist. Och när de gjorde det så var det riktigt dåligt. De gjorde det inte för att de hade problem med ekonomin, men de gjorde det av andra anledningar. De trodde att det var bra, eller det var vanligt på den tiden kanske. Och så gjorde de det och priset på guld stack rätt upp i många år. Och aktieägarna blev vansinniga såklart, för bolaget tjänade inte så mycket som de hade hedgat och låst in ett mycket lägre pris än vad som var marknadens pris. Och sen dess så gör inte de här bolagen det. Så det är inga råvaror eller guldgruvbolag som hedgar sin utvinning på COMEX. Aha, och då undrar man ju varför COMEX finns kvar. Och det är faktiskt en väldigt bra fråga. Men vad som har hänt då, det är ju att storbankerna, som då kallas commercials, har förstått att men det här COMEX, det är ganska bra om man vill bedriva lite, för dem då, positivt kasino. Och de går då kort på COMEX. Och de gör det på ett sätt att volymerna där, det är ett nollsummespel mellan långa och korta, men de kan påverka priset, vilket har gjort att istället för att COMEX är där för några att skydda sig mot olika prisrörelser, så har COMEX kan omsätta så stora volymer på en dag att det påverkar priset. Och det har ju då vissa använt till sin fördel. Slängt ut stora ordrar, spoofing som det heter. Så det har blivit ett sätt att starkaste ordet är manipulera marknaden. Gör man det så bör man bli av med sina licenser, bankerna. Det andra är då att man managing the markets, men det får man inte heller göra såklart. Vi har sett att de får stora böter. JP Morgan fick ju $925 miljoner, alltså 10 miljarder i böter. Men för de här stora bankerna så är det en del kallar för på engelska licensing fee, att få fortsätta och tjäna pengar. Så att vi hoppas att det här ska ta slut, och vi hoppas en annat alternativ är särskilt inom silver där vi kan se en fysisk brist. Att om priset sticker upp riktigt fort en dag på grund av att det inte finns och alla biltillverkare måste ha silver, då kommer de här korta tvingas att köpa tillbaks. De här stora bankerna som är korta tvingas köpa tillbaks
sina korta positioner till ett allt högre pris. För ju mer de köper tillbaks, ju mer går priset upp. Så att vi hoppas att vi får ett avslut på COMEX en dag här framåt och att de här bankerna bränner sig riktigt ordentligt. Och då kommer vi se en väldigt kraftig uppgång i silverpriset den dagen. Och hur ser de korta positionerna ut just nu? Ja, jag tror vi la upp det precis i Discord i vår klubb, AIA-klubben, hur det ser ut. Och de är fortfarande, om vi tittar så här makromässigt, annars så ser ju allting väldigt starkt och positivt ut. Räntorna ska ner och så vidare. Tittar man då på COMEX som är en viktig del att se kortsiktigt, så är det fortfarande lite svagt negativt, men det har blivit bättre än vad det var, så att man får gå tillbaka till maj, alltså det är lika bra ungefär som det var i maj. Men för 2 månader sedan var det inte bra, då var det väldigt negativt utifrån det perspektivet att när de här commercials har mycket stora korta positioner så brukar de vara duktiga på att få ner priset för att kunna köpa tillbaks sina korta positioner. Så att svagt negativt där, det är väl det enda stället jag kan se där det är lite risk då. Och hur kan man se, för de flesta, eller många har säkert sett den här COMEX-grafen med korta och långa positioner, så kan man stirra på den en stund och sen känna sig lite snurrig. Men om man ska försöka ta ut någon typ av lärdom från den när man kollar på den, hur långa är de här cyklerna och vad skulle du titta på där? Alltså det viktiga är de här blåa staplarna som går neråt. Det är det som är commercials idag, de som korta positionerna. Och ju större de är, alltså ju längre den stapeln går neråt, ju farligare är det att de kommer försöka göra någonting för att få ner priserna på den råvaran, om det nu är guld eller silver. Så att, ja, och nu har den varit ner och sen börjar den liksom bli lite mindre, den här stapeln. Så det börjar bli bättre och bättre nu jämfört med vad det var för en månad sedan. Sen ska man veta att men den här gången när det smäller för dem, då är det egentligen väldigt bra att vara inne när den här blåstapeln är stor, för att om de måste köpa tillbaka så mycket så kommer prisuppgången bli desto större. Så det finns en väldigt stor möjlighet i det också ändå. Så det är lite farligt att inte vara med i marknaden för att de här blåstaplarna har blivit stora då. Grymt, det var en crash course i COMEX. Vi lämnar det en stund. Ja. Och hoppar vidare. Vi tar en till YouTube-fråga. Och då har vi fått den här från Anders Bergman. Han har noterat att Silver Bullet i stort sett konstant har presterat bättre än Global X Silver Miners, alltså SIL. Vad beror detta på? Det var en tacksam fråga. Det är ju SIL vi jämför oss med. Alltså det är den vi vill vara bättre än. SIL är ju då världens största ETF på silvergruvbolag. Och vad är anledningen? Eller först ska man ju säga så här att vår fond som kostar 1,4%. SIL är ju en ETF och som vi vet ETF och index är ju ganska billiga. Men inom en sån här sektor så kostar det ändå ETF 0,6%, så det är inte så superlågt som många andra globala ETF. Så 0,6, vi ligger på 1,4. Hade vi haft ett provisionsförbud som det heter, att inte plattformarna kan ta pengar från oss, så hade ju våra fonder kunnat ligga på 0,8% eller kosta ungefär vad de gör på nettoplattformar idag. Men en dag kanske vi har ett provisionsförbud, så då ligger vi med vår aktiva fond på 0,8 och världens största ETF på den här sektorn på 0,6. Det hade varit en väldigt bra dag. Nu har vi då sedan 5 år gått ungefär med samma exponering, samma marknad, samma sektor, gått 40% bättre. Och det är ganska mycket, och vi är inte så att vi går in och ur marknaden, utan vi är precis som ETFen long only hela tiden i marknaden. Och det bygger på konstruktionen, och det är där ETFer är lite luriga faktiskt, eller index, och det beror på att man gör ett index på en sektor som inte är så jättestor. Gör man det på ett globalt index kanske inte så farligt, för det finns så otroligt många bolag. Dock ska vi säga att det börjar bli farligt nu eftersom det bara är 10 amerikaner, äger nästan bara USA i en globalt index. Men det kanske vi kommer tillbaka till sen eftersom vi skrev om det i månadsbrevet. Men varför? Jo, i den här sektorn så får en del bolag väldigt stor vikt. Till exempel så har ju då Precious Wheaton, om jag kommer ihåg rätt, 23% vikt, alltså ett bolag. Och det är inte ens ett gruvbolag utan ett royalty streamingbolag. Sen har de
ett koreanskt zinkbolag med. Och jag vet inte hur de här bolagen trillar in till den storleken då. Eller storleken beror på marknadsvikt. Men det blir en dålig konstruktion. Och det där är farligt. Det finns faror med ETF och det jag tror det är väldigt viktigt att ha då en aktiv förvaltare. Och det är anledningen till att Silver Bullet går bättre. Smartare konstruktion. Och det kommer lite in i det vi pratade om förut, att när man tittar på silvergruvbolag och väljer ut dem, då vill vi kolla på de som har hög omsättning kopplat till silver. Och en ETF är regelstyrd. Och den här datan finns inte så tillgänglig. Då kan du få in ett zinkbolag för att när ombalanseringarna sker och andra bolag som gör att du inte får den rena exponeringen som man kanske vill ha. Ja, och du kan inte göra egna små beslut om du får ett problem med ett bolag. En olycka som drar ner kursen väldigt mycket så vet du inte riktigt hur kommer det här se ut i nästa rebalansering som sker på en exakt dag. Du kan inte balansera in det långsamt eller inte alls. Vilket man kan göra som aktiv förvaltare. Så att det är stora skillnader med små saker som gör det. Men oftast handlar det om en fondkonstruktion och för oss är det väldigt viktigt, konstruktionen av fonden. Det är oftast det är något som många inte tänker på, utan man köper en fond och så det har ju den här exponeringen. Men oftast är konstruktionen väldigt viktig. Ja, det är lätt att missa när man jämför aktivt förvaltade fonder som kan, när man tittar snabbt, ser det lika ut en ETF. Men den aktiva förvaltningen kan ju faktiskt göra skillnad där och det har vi sett i detta fallet. Ja, och framförallt då att kunna styra den. Sen är ju inte vi behöver inte vara superaktiva. Vi vill ju ha en exponering mot marknaden. Hade vi haft svenska småbolagsfonder så hade vi ju fått tvungna att vara väldigt aktiva och köpa och sälja och slå alla andra 40 svenska småbolagsfondsförvaltare. Nu gäller det att vi skapar en exponering så vi har en fin tröghet men ändå vi kan jobba med fingerkänsla. För den frågan har vi också fått i vårt community, att varför har vi inte skapat en ETF på Silver Bullet, alltså gjort den som en ETF istället. Och det kommer ju lite kopplat till det. Ja, det finns i tankarna. Vi har ju startat en ETF. Det där är ett svårt projekt. Vi vet inte ens om hur kommer det bli framåt. Och det beror på att det är väldigt dyrt. Nu ligger det ett separat bolag från oss. Väldigt dyrt att drifta en ETF. Man måste ha enorma volymer för att få... Det kostar så mycket mer. Så det är svårt att göra ETFer och hålla dem i liv. Om man tittar på kyrkogården på ETFer i världen så är den gigantisk. Det syns inte, man ser ju bara de som lever. Men när man börjar lyfta på locket och titta på kyrkogården på ETFer så är den enorm. Så att det är ett stort spektakel att ha en ETF. Men absolut så har vi tänkt det, och framförallt så vad som var lite synd kanske när vi startade vår första ETF. För ändå hoppas jag att det kommer fler eller nya och då kanske det blir silver. Det är ju att det har sedan dess blivit populärt att göra aktiva ETFer. Och ja, en aktiv ETF på silvergruvbolag en dag, vem vet? Vi hoppar tillbaka till lite gruvbolagsfrågor här. Från Tobbe. Börserna är högt värderade. Hur går det för guld- och silvergruvbolag och dess aktier när börsens högt värderade aktier då kraschar? Och vad händer en tid efter om man kollar historiskt? Ja, det är en bra fråga såklart. Det finns ju ett ganska stort skydd eftersom de inte är så högt värderade som de här bolagen som är nu väldigt, väldigt högt värderade. Så det är en bra krockkudde på det sättet. Sen är det historiskt. Själv har jag ju varit med sett ett antal olika krascher. Inte bara på 2000-talet utan innan dess också. Och det är ju så att mycket går ner samtidigt. För det säljs rakt av. Alla säljer allt. Och då går kurserna ner. Vad man brukar se är att de åker med ner, men om det är någonting som studsar upp väldigt snabbt så är det just om vi pratar guldgruvbolagsfonderna, aktierna då. Eller silvergruvbolagsaktierna. Om man tittar historiskt så de åker med ner, men de har kommit upp väldigt snabbt. För man ser då att efter en sån krasch så kommer ju alla stimulanser som på löpande band och för guld är ju det gör att guldpriset stiger snabbt och bolagen också. Så att, och samtidigt så finns ju skyddet. Men ja, det säljs mycket. Då säljs även det. Och det här tycker jag är en ganska intressant bit faktiskt att ta. Och det är, nu har vi ett superår. Kanske ett av de bästa åren någonsin för guld. När det gäller avkastning på lång tid. Är att det är inte bara när guld går väldigt bra som det är bra. Jag brukar säga ibland även ett år när guld går minus 5% så kanske det är det bästa året att äga guld.
Och det låter lite crazy. Och det tar ett tag. Men det är ju kanske det här året när guld, även om guld går minus 5%, att börsen har gått minus 40%. Vilket betyder ju att man kan sälja sitt guld efter det året och köpa mer börs än man kunde göra innan. Och tjäna pengar på det. Så att det där plus och minus, det kan vara lite relativt. Ja, gulds låga korrelation är ju magiskt i det sammanhanget. Vi fortsätter här med en fråga från Kanelbulle. Erik nämner då och då att gruvbolagen borde bli price makers och inte price takers. Hur ser silverbolagen på den tanken? Är det positivt inställda till det? Jobbar det med frågan tillsammans med, eller sitter man på sin egen kammare och funderar på omvärlden? Ja, först satt vi och funderade. Sen har vi tagit upp det när vi varit ute på stora mässor eller event. När jag varit talare så har vi tagit upp det i Frankfurt bland annat. Och en del undrar vad vi menar, men jag tror när man förklarar skillnaden är ju att Apple är verkligen en price maker. De säger bara det här kostar telefonen och så får alla köpa. De styr det helt och hållet. Och på råvarusidan så är det tvärtom. De får liksom ta det betalt vad köparna betalar. Och det är inte riktigt bra. Det är kanske svårt att komma ifrån helt och hållet. Men vi ser väl då att en del bolag faktiskt, vi har 2 silvergruvbolag som istället för att ha en kassa i dollar som är traditionellt för ett företag, så har de börjat ha kassa i silver. Alltså inte släppa ut det på marknaden, vilket då såklart skulle öka priset. Så en viss tanke ser vi ändå finnas här. Sen exakt hur de ska lyckas vet vi inte, men det hade varit önskvärt att komma åt det hållet så att man inte hela tiden liksom är i knät på köparna. Ja. All right. Jag försöker managera frågorna här. Det är bra, det bara kommer in mycket frågor. Ja, så jag försöker hitta lite teman här. Och ett tema vi har är centralbanker. Fått flera frågor här på centralbanker. Från Sandra och från Tigerhaj. Och så ytterligare 2 frågor om det. Och det är, köper centralbanker fortfarande guld och silver? Och sen har vi också precis en liknande fråga. Och vad säger det om det globala ekonomiska systemet? Ja, centralbanker köper guld och silver. Framförallt mycket. Ja, framförallt guld. De har köpt enormt mycket sedan finanskrisen när alla förstod att man måste ha mer guld i sina guldreserver, och Sverige var tvungna att sälja guld från guldreserven för att rädda de svenska bankerna. Så att det behövs när det blir kris, och det insåg centralbankerna och har köpt som sagt extremt mycket varje år sedan 2010-11 där. Och 2022 var ju rekordår, 2023 var i princip nästan samma nivå. 2024 går åt det här hållet också, så att särskilt de här sista 3 åren av de här 14 åren har man köpt ännu mer. Sen finns det ju då det som är stort kanske just nu är väl att enligt statistiken så har Kina inte köpt på ett par månader. Men nu har de gjort det igen. Nu har de börjat köpa igen. Sen tror ju vi och marknaden att Kina köper ganska mycket guld som de inte säger att de har köpt, utan de vill ju bygga upp Kina har ju av historiska skäl då en ganska liten valutareserv i procent jämfört med många andra länder som USA och Tyskland. Så att de vill ju jobba upp sin guldreserv. Kanske inte alltid spela med öppna kort hur mycket guld de har, utan de är lite i skymundan. Men de har börjat köpa guld officiellt nu. Så att igen, så det är ett bra tecken från därifrån. Och de andra centralbankerna fortsätter. Mycket köp från börjat komma i Europa också, som Polen och Tjeckien. Vilket är intressant när de europeiska centralbankerna också börjar stärka upp sina guldreserver. Silver? Någon centralbanksbank silver? De gjorde det förr i tiden. Sen har de då sålt ut allt det. Det är klart det påverkar ju priset en del neråt. Men helt plötsligt så har ju ryktena kommit upp att framförallt så har man pratat om Ryssland inte ska släppa ut allt silver på marknaden, utan att ha det i sina reserver. Även med platina och palladium. Så att det blir väldigt intressant. Och det är inte omöjligt, för vad som är saken, varför har man guld och silver som centralbank? Jo, det är ju att
det är liksom de enda tillgångarna som inte har en motpartsrisk. Och när det blir problem ute i det finansiella systemet så är det just motpartsrisker. Ingen vill ta motpartsrisk då. Och då blir värdet på guld och silver extremt starkt. Vi fortsätter på silver här. Nu har vi gått lite över halva tiden här och vi har fått en massa frågor. Oj. Så vi får gasa lite. Men om silver, ska vi se, om silver avslutar året över 31,2 US-dollar, alltså 2009-2011 års nivåer, så skulle det innebära en ny årlig all-time high. Borde inte detta faktum locka institutionella investerare och big money? Ja, all time high har vi ju uppe mot 50 om man säger 2011 då, men absolut så tittar vi många just... Men det är när man avslutar året, tror jag. Ja, avslutar året, ja. Det finns ju många olika mätpunkter. Många säger ju att liksom runt 32 det är där det händer och det ser ut som att snart händer det att vi var ju uppe i 35 men nu igen är vi ju nere och krigar här. Att nästa gång vi tar oss över där så kan det gå fort och då pratar vi snabbt mot inte bara 35 utan då går det snabbt mot 40 och 45. Vi ser framför oss att vi kan närma oss ett riktigt all time high också ganska snart. Så det kommer gå, alltså silver rör sig extremt fort när det rör sig. Alla kommer bli chockade när det rör sig tvåsiffrigt liksom 3 dagar i rad. Så vi är inte där än, men när det kommer så kommer ju alla bara wow. Och det såg vi ju på andra råvaror när det blir brist. Så att det ligger där i luften och som frågan var, det är ju underägt så potentialen att det kommer in nya köpare eller nya stora köpare är ju där. Och många kommer kanske se det, många kan ju ta en väldigt bra position eftersom det ändå är en liten marknad så kan man ju med ett antal miljarder liksom verkligen göra stora business. Så att, det ser vi framför oss och särskilt när folk förstår eller om Comex också tappar greppet på att påverka att vi får en verklig prissättning. Allt talar för att silver kan bli väldigt starkt då. Ja, det tycker jag är de spännande faktorerna just med råvaror- och mining-sektorn att det är ju så få som har hittat hit. Alltså det är väldigt mycket kapital utanför den marknaden som den dagen när det börjar komma, att de stora institutionerna och så börjar komma in, då kan det verkligen röra på sig. Sen ska vi veta, alltså historiskt så har ju guld liksom varit 5% av portföljen ändå upp till 15-20% om vi backar ett antal år och nu är det liksom kanske har varit om vi säger 1% i snitt eftersom det är så många som inte har nått alls. Nu vet vi att våra lyssnare har en bra exponering säkert mot det. Men det betyder också att det finns en potential och flows, alltså capital flows är en väldigt stark faktor. Det skapar ju sig bubblor som vi ser nu på USA-börsen. Allt kapital går in i de stora bolagen. De stora bolagens aktier går upp i värde och blir ännu större del av index och så får de ännu mer kapital. Och där är väl den bubblan kanske närmar sig ett slut någonstans. Och här är det tvärtom. Här är det liksom inte börjat. Så när kapitalet börjar rotera in i råvarusektorn så kommer det göra väldigt mycket. Oavsett så att säga fundamenta och andra anledningar så kommer det göra mycket. Och särskilt med tanke på att börsen och obligationsmarknaden blivit så stora med tanke på att de har gått upp så mycket. Så finns det ännu mer kapital idag som kan gå in i råvarumarknaden. Vi har fått en lite rolig fråga från Tigerhaj då, lite kopplat till samma tema. Dels har han frågat om vi har blivit kontaktade av stora pensionsfonder. Detta är någonting när pensionsfonderna kan börja kolla på detta. De är inte de som är kända för att gå först in kanske. Men har vi blivit kontaktade av några sådana? Och sen en förlängning på frågan också politiker i Sverige. Om de har börjat liksom kika på detta. Om vi har blivit kontaktade av några kanske. Ja, alltså vi som alla vet så är liksom, vi är ju från just Sverige. Så det är vår stora marknad. Vi finns ju i Norge och Finland och Danmark. Och försöker växa där också. Särskilt i Norge är väl vårt land nummer 2. Sen Finland, sen Danmark. Sen vill vi ut i Europa. Våra fonder passar bra ute i Europa. Och där är de pensionsinstituterna då mer vana vid att köpa. Vi hade ju en i vår ETF som gick att köpa ut i Europa. Som kanske då, de har ju för sig gått ur igen men under mer än ett halvår, kanske ett år nästan, var inne med 600 miljoner rakt av köpte så att
stora tickets som man kallar det. Så att det finns där, och det är egentligen inte konstigt med tanke på att både då de största aktörerna som centralbanker äger så mycket guld. Varför ska det inte då de pensionsinstituten göra det? Och man ser ju även i USA att en del ökar sin allokering mot råvaror. Sen har vi världens liksom största hedgefond med Ray Dalio, som är liksom en guru verkligen, som har minst 15% råvaruexponering i sin portfölj. Så att absolut, och det blir jättekul när svenska pensionsinstitut och andra aktörer vill äga mer och diversifiera sig. Alltså det är viktigt att diversifiera sig ut från en teoretisk i alla fall bubbla i vissa bolag eller börser. Så hade vi den twisten. Och just det var en fråga om politiker också. Svenska politiker. Svenska politiker. Den får inte glömma. Vad som har hänt som är väldigt kul i alla fall där, det är att de blivit väldigt positiva till utvinning av metaller i Sverige. Så vi var ju på väg, det var väl ett event i Stockholm som kanske inte blev av, men när vi skulle prata med tredje AP-fonden och andra aktörer och Swemin och politiker och sånt, så att det börjar hända saker där, och Sverige och Finland behövs för att EU eller Europa ska kunna bli mer, självförsörjande blir vi aldrig, men för vi utvinner ju bara 30% av det vi förbrukar när det gäller metaller, så att, men vi behöver utvinna mer för att inte vara så politiskt beroende av andra länder. Jag såg faktiskt, jag var på bio, och då är de bioreklam om gruvnäringslivet i Sverige. Även på YouTube har jag sett det. Ja, det var häftigt faktiskt. Jag tror vi var inte på bio för 3 år sedan, och då visade de något om en gruvvärld, och så visade de en massa hemska gruvor för att göra dåliga exempel på gruvor. När de inte förstår att man måste ha metallerna för att skapa en gruvvärld, så den var ju väldigt felaktig i sig. Den är klart. Men nu när vi var på bio här så är det tvärtom. Alltså att, det är positiva. Så att absolut händer det händer något i sentimentet. Och det ska ni veta att ni våra som är med här på liven och som medlemmar i klubben och som investerar i fonden, vi är ju våra bästa ambassadörer, så att någon pratar med någon pratar vidare med ytterligare någon. Det är det som gör väldigt mycket och hjälper oss. Det är svårt för oss att dra hela lasset. Det är häftigt att vara på rätt sida av den här trenden som investerare när hela det politiska klimatet ändras och även stater börjar investera då man vill börja bygga mer gruvor och så. Det är ju verkligen en megatrend att rida på. Ja. Jag känner att man var med från början. Och där har vi verkligen legat rätt i tiden, och alla ni som har varit med som start. Och detta kommer fortsätta i många, många år. Gruvor är ingenting man smäller upp på en dag liksom. Så det är ju årtionden framåt. Ja, vi är en tredje metallåldern. Metallerna används ju till allt. All high-tech. Vad vi än ska göra. Om vi ska upp i rymden, det går inte att flyga utan metaller. Vi byter till, inte ditt favoritämne Erik, men jag vet att du har åsikter om det. Det är en fråga från Jimmy. Den börjar bra här. Finns det något 2025 som kan få silver att sticka uppåt i pris? Hur kan bitcoin då påverka uppsidan? Hur kan bitcoin påverka uppsidan negativt? Vad var första frågan om silver? Ja, vi kan börja med första sidan. Första delen. Finns det något 2025 som kan få silver att sticka uppåt i pris? Alltså det kommande året då? Ja, det som är stort som händer nu, som vi vet händer, det är ju att räntorna är på väg ner. Och den här gången så är ju Fed varit sist, så att när Fed börjar sänka mer aggressivt, dollarn kommer ju tappa i kraft, vilket kommer få silverpriset särskilt i dollar att flyga, och själva räntesänkningen och stimulanserna gör ju också styrka för silver. Så jag skulle säga att allt talar för silver nästa år. Och det enda som vi har tillfälliga oro då emellanåt, det är väl COMEX-positionen om man får titta på. När vi kommer till kryptos så ser jag inte att det har ju ingen korrelation med guld- och silverpriset, utan det har ju bara korrelation med Nasdaq. Och vi ser det som att det har ett pris, du kan tjäna pengar på någonting som har ett pris. Går det upp så tjänar du pengar, går det ner, du kan tjäna pengar när det går ner också om det går kort. Men det har ju inget värde, det har ju liksom det finns ju inte, det går inte att ta på. Så att, det kommer aldrig kunna jämföra sig, även om de vill se att dess funktioner skulle vara lika, men det finns ju hur många coins som helst. Och de har ju samma funktion fast de har olika pris.
Vi går vidare. Så pris och värde är inte samma sak. Nej. Det är nog det man ska tänka. Nej, vi ser inte att Bitcoin kommer sabba den här resan vi har med guld och silver och de andra metallerna. För det går Nej, inte, och går inte nu är det ersätta. väl Fartcoin som heter. Mhm. Det är det nya. Det är den som går bäst. Nej, jag kan inte, men det är något sånt. Roliga namn ska det vara. Dogecoin ligger väl bra till med det nya departementet som heter DOGE. Det fattas en bokstav där. Men... Ja. Ja, det är en, och Xcoin kommer väl också. En vild värld. Mm. Ja. Vi fortsätter med lite priser, metallpriser. En fråga från Gunde. Kvarstår er förutsägelse för silverpriset vid årsskiftet? Och vi kanske kan kommentera guldpriset också då, kan jag slänga in här. Trots utgången av USA-valet. Ja, man kan väl säga så här, vi gjorde en outlook för 2024 och det måste man ju göra i princip innan 2024 började. Så att, och det är väl inte riktigt vår favorit att göra outlooks, alltså vi bryr oss ju inte så mycket om guldpriset går upp 10% år eller 30% år, utan det är ju att det rör sig i princip uppåt hela tiden under de kommande, eller senaste 1000 åren och senaste 20 åren och de kommande 20 åren rör det sig uppåt. Och om det ena året är mer eller mindre, det spelar ju inte så stor roll för oss. Men för en enskild investerare som bara ska vinna ett år så är det klart, där har det stor betydelse. Men för oss är det inte. Men vi gjorde en outlook för i år och vi trodde att guldpriset då skulle upp 20%. Det trodde vi året innan också när det bara gick upp 13%. Då var vi tvungna att säga 20% igen och då hade vi landat på 2475 och det har vi ju passerat för länge sedan. Så vi gjorde en reviderad outlook även för 24 då efter sommaren till 2750. Den såg ju plötsligt också låg ut när guld flög över där. Men sen kom ju korrigeringen med Trump. Och nu, jag tittade väl, var vi på 2712 här innan vi började sändningen. Någonstans där. Så 2712 och 2750, det borde vi kunna nå innan årsskiftet tycker jag. Eller vara över där. Så att den ligger bra till. Vi har lite... Jag ska inte säga det är inte så mycket aggressivare egentligen i procent, men det låter mer i vår nya outlook som finns. Inte publicerat på alla ställen än, men som kommer att publiceras. Tittar vi på silver, det får vi kämpa lite, få någon liten riktig outbreak som vi kan få här nu då för att nå 35. Vi har varit på 35 som vår outlook, men vi är inte där riktigt just nu, utan det krävs ju en 10%. Men som jag sa förut, det kan hända på en dag, så vi har inte gett upp det hoppet. Det som är viktigt här är ju att den här gold-silver ration börjar röra sig neråt. Om den nu har varit på runt 85-86 till 1 så trodde vi ju att den kanske ska ner mot 70 till 1 när året är slut. Och det är klart, med så lite tid kvar så kommer vi inte dit. Men vi var innan sommaren nere vid 74 till 1, så vi är lite på väg åt det hållet, men kommer tillbaka upp en högre gold-silver ratio för att silverpriset kommer ner lite. Men får vi upp 10% uppgång i silver så är vi uppe på 35. Så att vi har inte stoppat det i papperskorgen även om det är bara 2-3 veckor kvar av året. Men där har vi kanske en ännu aggressivare för nästa år i vår outlook när det gäller silver. Just för att vi tror att den här gold-silver ration successivt ska ner och inte bara till 70 till 1 utan sen 60 till 1, 50 till 1, 40 till 1, 30 till 1 och då är det som gör att silver är så intressant att äga. Jag håller utkik i våra kanaler efter en outlook som vi kommer skicka ut nu i kommande veckor. Där kommer vi skriva mer om detta, vad vi ser för 2025 då helt enkelt. Med fokus på guld och silver och gruvbolagen. Vi hoppar vidare här. Fått en fråga från François. Ser ni risken att guld- och silverpriset kommer få en kraftig nedgång likt 2008 innan nästa stora uppgång? Finns det likheter med hur börs- och guldutvecklingen såg ut innan finanskrisen med nuvarande utveckling? Alltså, en risk finns alltid och där var vi väl lite inne på att om vi tar guld, så guld är en extremt likvid att äga. Handeln är likvid. Alltså guld omsätter per dag nästan lika mycket som alla bolag på S&P 500 tillsammans. Så att det är en otroligt likvid
att äga guld. Och det gör ju, den egenskapen är ju oftast en fördel för investeraren. Sen kan det vara en nackdel för marknaden ibland, för det gör ju att den är också lätt att köpa men också lätt att sälja. Och när det får en börskrasch så är det ju många som hamnar i kläm och sitter med korta aktiepositioner som de måste liksom få margin calls på. Att om de inte möter de här margin calls så måste de sälja sin position och ta förlusten, och det kanske de inte vill, för de hoppas på att aktiebörsen ska komma upp, och då säljer de någonting som är väldigt likvitt som de kan sälja, och då säljer de guld för att täcka den där positionen för att kunna hålla liv i den. Och det gör att det kanske då blir guldförsäljning, och mer guldförsäljning på marknaden trycker ner priset. Det var det vi såg 2008. Det var inte att guld var dåligt på något sätt, utan det var att alla var tvungna att sälja någonting för att skydda sig mot de andra tillgångarna. Så att det kan vi få se igen. Sen tror inte vi på en börskrasch på det sättet nu. Vi tror att man kommer att fortsätta stimulera på alla möjliga sätt. Just att vi sänker räntorna är ju en stimulans. Och underskotten i USA då, som var 6% förra skatteåret, närmar sig 8% nu, vilket är gigantiskt i världens största ekonomi. Och även om man ska sänka kostnaderna i USA med att säga upp ett antal anställda då, ganska många inom statsapparaten, så kommer det också minska intäkterna med lägre skatter, vilket kommer då att göra att underskotten kommer troligen vara liknande. Vi passerade ju 36 triljoner USAs statsskuld. Ja. Det är en stor siffra. Ja, det är lite farligt, så att den stora faran ligger ju kanske om det blir en förtroendekris mot centralbanker eller andra länders statsskulder, och ytterligare en är väl just det här valutakriget som har satts igång. Det kan bli stökigt. Om det påverkar börsen eller inte, det får vi se. Det som är stökigt där är ju just det här indexfenomenet, och att USA är 73% av det globala världsindexet. Så det är ju egentligen en USA man köper hela tiden och inte globalt. Och av det här USA så är vikten av de 10 största bolagen har ju liksom mycket, mycket större nu och högsta någonsin jämfört med vad de 10 största var 2000 när det small ordentligt. Och att det kan gå ner på börsen. Om man inte var med 2000, jag menar, de som ägde då techbolag, på den tiden då brände man sig ordentligt på de techbolagen. Kanske något man skrattar åt idag. Men även det stora Ericsson som var kanske 35% av svenska börsen, ett bolag, och gick ner över 95%. Så saker kan hända, men vi tror att stimulanserna, ingen vill se en krasch, att man kommer stimulera mer. Då räddar man börsen kanske och alla investerare, vilket känns bra. Samtidigt kommer det då såklart få guld och silver och flyga om man stimulerar så mycket. Så att ja, vi är inte negativa. Ja, det kan ju bli ett utmärkt tillfälle att köpa helt enkelt om en sån nedgång skulle komma. Vi fortsätter där. Guacamole-kryddan har ställt en fråga. Ja, jag tror det var en fråga om guacamole. Jag gillar hälsa så, men det hade jag blivit lite osäker, tror jag. Gör de bra guacamole? Jag gör ingenting. Jag käkar silver. Hur tror ni att Silver Bullet kommer utvecklas på lång sikt i förhållande till silverpriset? Bättre eller snarlikt? Vad påverkar? Ja, det har ju varit roligt tycker jag i år då, att Silver Bullet har gått bättre än guld och silver som har gått väldigt, väldigt bra. Sen just nu har vi väl Silver Bullet, eller ja, nu går det ganska bra de sista dagarna igen. Så att ja, fenomenet att det ska gå bättre än silver, vilket vi ska göra, har börjat visa sig och börjat liksom puttra där, och vi hade väl perioder då, i år där det var ganska mycket bättre också, så att det börjat visa sig. Och vi förväntar oss att det går väldigt mycket bättre än silver. Från Rasmus här, det är ingen fråga, men hade varit roligt och intressant att höra mer om bolagen i Silver Bullet. Vet ni om fler bolag än First Majestic tillverkar sitt egna silver, alltså bullion då, med i form av tackor och mynt? De är ju först att göra det, ska jag säga, om jag vet. Så det är ganska unikt, men också väldigt smart och väldigt roligt att de gör det.
Och Keith träffade ju för några veckor sedan. Ja, vi satt och pratade med honom och fick till och med ett mynt av honom. Ja, Från vi är här framme. Jag hämtar det. Ja, nu får du röra bort mot Linus. Från? Nej, inte det. Utan det andra. Ja, vi har fått 2 från dem. Det här är det nya. Från den nya mynten. Det andra var inte från mynten. Nej, precis. Det var ett vi fick förut från First Majestic. Riktigt trevligt. Ja, nu kommer ni inte att se det superbra i kameran här. Men detta är de första batchen då. De gjorde från sitt egna. Ja. Så att, lite kul. Det var en bra fråga. Ja. Så det har inte börjat än. Vi får se om det kommer fler. Men de är liksom lite proaktiva i den frågan. Och även att hålla liksom silver från marknaden. Bra aktör i den frågan. Som vi tycker är kul, vi träffar ju med bolagen när vi är ute då i Zürich och Frankfurt där på mässorna och där vi talade. Är att vi har börjat komma upp oss ganska bra i ägarskalan. Vi har flera bolag nu där vi är bland de 15-16 största ägarna. Några bolag är 12 största ägaren. Vilket vi tycker är väldigt, väldigt kul och ger oss väldigt bra ingångar att prata med bolagen såklart. När de vet att vi är stabila aktieägare i bolagen. Och vi hoppas såklart att vi kommer in under topp 10. Så vi är med i deras presentationer när de är ute och presenterar sina bolag. Att vi syns där. Ja, riktigt bra fråga. Vi kör en fråga till här av Tigerhaj. Hur kan ni berätta om erfarenheter av så kallade valar med extra mycket köpkraft? Hur tänker de och finns det många valar som är intresserade av ädelmetallsproducenter? Ja, absolut gör det. Tittar vi med en som ofta varit inne i guld. Han tar ju väldigt stora positioner, Druckenmiller, Stan. Han gillar att investera i guld. Vi har en annan känd som en del tror tyckte illa om guld, men han var väldigt stor investerare i silver, Warren Buffett. Så att det finns stora valar ute och framförallt såklart centralbankerna är enorma valar. Och vi ser fler, Ray Dalio som sagt som köper mycket guld också. 7,5% guld i sina hedgefonder, eller sin stora fond. Så de finns och det kommer säkert bli fler när man ser vad som händer när börsen blir väldigt högt värderad. Jag tror i sig obligationsmarknaden, nu kommer ju räntorna ner så att de kan leva ett tag på att räntan går ner, men när den har nått det här 0-1% igen, då är ju det en ganska, jag ska inte säga död marknad, men den ger ju ingenting om räntan är där nere. Och då behöver man hitta alternativ, råvaror. Och som någon sa, stora pensionsinstitut måste hitta någonting annat snart. Om inte obligationerna ger något efter några år när räntan är nere på 0-1% och börsen är både snedvriden och högt värderad. Även om jag tror att börsen kommer fortsätta ge så länge de stimulerar. Men den är svårfångad. Ska man vara med och jaga de här. Vi har sett nya rekord på alla all-time highs på alla de här stora bolagen och indexen som slår nya rekord och går över stora så att säga magiska tal då, som egentligen såklart inte har någon betydelse för att det beror på hur mycket pengar man trycker. Så kan man ju trycka upp börserna. Men ja, de finns där, det finns stora pengar och som sagt, som vi sa lite tidigare, den här capital rotation är väldigt intressant. Grymt. Vi börjar närma oss slutet. Nej, redan. Men vi kanske kör lite till. Så om ni har någon mer fråga, se till att skicka den i chatten nu. Så ser vi till att... Får ju tacka om någon hoppar för att de inte orkar lyssna längre. Ja, eller tycker klockan är, de har ett annat möte så får vi tacka så länge. Men vi kanske fortsätter med några frågor till om vi har. Ja, det kommer komma ut en inspelning av detta. Så om man vill titta om eller dela det med någon som ni tror kan vara intresserad. Så det kommer komma nu inom någon vecka sådär. Upp på vår hemsida. Så håll utkik där. Vi har fått lite mer här i chatten då. Skrapar till millen. Riktigt bra namn. Men det är kanske mer av ett påstående. Han har skrivit nu. Är det att man skrapar lite eller är det att man skrapar på en trisslott till millen? Ja, precis. Köper trisslott till alltid. Bra namn. Det är ett bra namn. Nu är den långa nedgången tekniskt bruten. Och där var det slut. Så ja. Grymt. Håkan, han tycker det är jättebra att vi ställer frågor.
Och det uppskattar verkligen all feedback. Och om ni har idéer kring hur vi kan utveckla konceptet och göra bättre, det är för er vi gör det. Att ni får möjligheten att ställa frågor helt enkelt. Och man får inte glömma här alltså att det har blivit så bra sen vi startade AVAG-klubben med över 315 medlemmar på kort tid. Det är nästan kallar det beta-version, men inte ens... Från september. Ja. Där har vi verkligen möjlighet att svara på frågor också löpande på ett snabbare sätt än att liksom vara någon fråga på LinkedIn eller Twitter eller X då. Där är det väldigt lätt för oss att svara och hålla koll på svar, så att det är en tjänst eller en möjlighet för er att komma närmare oss mellan AVAG-livearna. Ja, men precis. Och det blir både diskussioner och det dyker upp lite artiklar och grafer och lite allt möjligt. Ibland kan man vinna kepsar och mynt också. Ja, det hade vi faktiskt en tävling nu för här en vecka som några lyckliga blev ägare av både AVAG-kepsar och AVAG-mynt. Jag tar sista frågan här som vi fick av PAO. Hur aktiva är fonderna? Ja, fonderna är per definition då aktiva fonder såklart, eftersom de har möjlighet att köpa och sälja. Sen håller vi aktiviteten i princip till att vara så låg som möjligt. Med den fördelen att vi får väldigt låga transaktionskostnader. Om man tittar på TKA, alltså totala kostnader, så om man tittar på våra fonder, så om förvaltningsavgiften är 1,4% så landar TKA oftast på 1,44, 1,43, 1,42. Tittar vi på någon stora, världens största fondförvaltare som har en guldgruvbolagsfond, så först kostar den 1,75%, alltså 25% dyrare. Och sen ligger deras TK på 2,25% eller något sånt. Alltså 50 punkter när vi har 4 punkter. Jag vet inte vad de gör för de pengarna. Det är inte aktivitet i alla fall, men någonting gör de. Men låga kostnader gillar vi till fonden, och det är transaktionskostnader viktiga, så att vi tradar inte sönder någonting, utan vi äger långsiktigt. Vill helst inte sälja. Men ibland måste vi köpa något nytt för att det blir en acquisition, ett bolag som köps upp, så måste vi ersätta med något nytt. Och sen så balanserar vi portföljen. Vi har ju målvikter, inte som vi balanserar varje dag för att det ska vara exakt målvikt, utan de får röra sig kanske 25% mellan det här. Om vi har 4% target rate, låter dem, om de går bra för det bolaget så får det kanske gå upp lite. Sen kanske vi säljer av när det närmar sig 5%. Tvärtom, om ett bolag har en dålig trend så är det inte så att vi går och köper direkt, utan vi kanske väntar lite när det kommer ner i målvikten, går ner mot 3,5, 3,3, då kanske vi börjar köpa upp det bolaget. Så där sker en aktivitet. Och ibland så byter vi ut bolag, och det går vi också ut med portföljuppdateringar. Det finns ju en flik på hemsidan vilka portföljuppdateringar vi har gjort och vilka vi på alla fonderna. Och där ser man att det är inte så många, men de är där, och ibland av taktiska skäl, men som sagt, vi är inte så att vi går in och ur bolagen, utan vi är långsiktiga ägare och gillar att ha dialog med bolagen så att vi kan prata med dem och använda vår makt som ägare. Och det är en unik service vi har, att vi har alla holdings, alla innehav fonderna live på hemsidan med priser, så ni kan ju se exakt det har vi ju jobbat mycket med, och är väldigt stolta för att vara transparent, alltså inte vara en blackbox som inte vet vad vi gör. Och att alla innehaven finns på hemsidan, och även att vi har lagt in hur de rör sig under dagen, så man kan gå in nu ikväll och se ungefär hur fonden kommer kanske kunna sluta, om man gissar lite. Sen påverkar ju valutorna, dollarn, kronorna och så vidare också, men vi ser ju att det gamla i branschen, där har man ju bara vi äger en logga, man lägger dit en Nike-logga för man äger Nike. Det tycker vi, det får man nog inte göra så oftast. Om man frågar Nike eller Nordea eller så, då får man inte lägga deras logga där, utan vi lägger in bolaget så man kan komma direkt till bolags hemsida, man kan komma till Yahoo Finance för det bolaget, där man kan se mer detaljer såklart än vi kan lägga på vår hemsida. Men även se innehaven, se hur de rör sig under dagen. Väldigt unikt ska jag säga, i alla fall i Fondsverige. Vi hoppar vidare här, faktiskt fått in några frågor, så vi kör på en liten stund till och försöker stänga dem. Vi kanske får köra några live till. Ja, men det kommer vi inte göra. I år, men början på nästa år. Silvermarknaden känns ändå väldigt snedvriden. Undrar när/om detta kommer ändras. Vad tror du om det, Erik? Snedvriden? Jag är inte säker vilken märkelse PJ menar här, men... jag kan försöka gissa då. Vad frågan är. Vad man kan säga är att det finns ju var det produceras. Alltså silver produceras ju inte så mycket i
Afrika kanske så mycket guld gör, utan det är mycket Sydamerika, mycket Amerika. 60% kommer från Amerika och Sydamerika. Så det är en viss skillnad i den marknaden. Sen är det ju fortfarande en liten marknad om man jämför med den stora guldmarknaden eller många andra marknader, vilket gör att rörelserna kan av den anledningen bli kraftigare för att enskilda aktörers agerande kan påverka marknaden. Så att om det är det som gör att man kan tycka att den är sned då, men det gör att den blir volatil. Och vi har ju förstått att vi har flera investerare här av er som gillar att det är volatilt, att ni passar på att sälja. Man ska inte sälja hela, men om man säljer lite när det gått upp mycket och sen kanske köper upp på sig lite grann mer när det gått ner lite, att man gör så att säga använder volatilitet. För det är ganska intressant om man har en avkastning som bara går rakt upp 100%. Men om det går så här upp till 100%, om man liksom känner att den tappar av lite här och köper lite på sig lite där och tappar av och köper på sig, så kommer man ha mer än 100%. Så att man kan utnyttja volatilitet till sin fördel. Men man måste ha lite is i magen kanske. Eller inga nerver alls. Nerver eller inga nerver. Ja, volatilitet i en uppåtgående marknad, det är en vän som man kan lära sig att använda. Vi kör på här. Om ni måste dra så tackar vi så mycket för att ni har lyssnat. Ja, verkligen. Ja, vi kör av några minuter här för nu ser vi att det kommer in lite mer frågor. Här har vi faktiskt en förlängning av den frågan från skrapa till millen här. Han fick inte med den. Men då ska vi se. Tror ni att den här 30% per år är en rimlig uppgång för Silver Bullet nu när den tekniska nedgången är bruten? Alltså tittar man på riktiga mogna bullmarknader för gruvbolagen så brukar bolagen brukar gå upp en 700-800%, så det här med 30% på år är inte så krångligt, eller så är det inte så svårt att nå. Så att vi har höga förväntningar. Vi kanske inte ska säga vilka tal vi tror på, men tittar vi år så är det ju bara ett år. Jag skulle inte förvåna mig om inom de kommande 10 åren har 2 årsavkastningar som är 3-siffriga på Silver Bullet. Vi kommer ju ha år som inte är så bra också såklart, men alltså där är potentialen. Vi når inte 3-siffrigt i år, men vi landar ganska bra. Som det ser ut. Ja, precis. François, väldigt fin kommentar här. Mycket förtroendeingivande att ni gör det så tillgängliga. Han önskar att hans läkare och våra politiker inspireras av detta. Rasmus undrar... Riktigt fint. Väldigt fint. Det värmer. Ja. I kylan. Ja. Det är kallt där ute. Ja. Rasmus undrar, Erik, saknar du din gamla hedgefond? Du nämnde detta med någon av de första intervjuerna med Jan Bolmesson. Jag backar lite hela min historia. Alltså på 90-talet så var jag stor fan av aktier och gillade det och var intresserad av det. Sen blev hedgefonder ett stort intresse för mig i början på 2000 och särskilt sen när krascherna kom och man såg att här kan man ju göra fonder som man kan tjäna pengar på när det går ner också och inte bara när det går upp. Så hedgefonder ligger mig varmt om hjärtat. 2003 blev jag intresserad av ETFer. Idag vet nästan alla vad det är. 2003 var det inte många som pratade om det. Så den första fonden jag skapade någon gång, det var faktiskt fond i fonder med ETFer för 12 år sedan. Som inte finns kvar idag, men det var lite det som robotar gör idag, så att det var lite för tidigt kanske. Men det var det konceptet. Och sen vill jag göra en hedgefond. Jag fick göra en fond på guld som aldrig funnits i Sverige, vilket jag gillar det jättemycket. Nackdelarna jag ser är kanske i marknaden då att det är alltid svårt att marknadsföra. Var är man? Är man nu lång eller är man kort, eller var är man i sina positioner? Jämfört med de fonder vi har idag som är lång och är väldigt raka. Investeraren vet alltid vad man köper. Vi vill ha transparens, vet vad man köper, och det gör man inte i en hedgefond. Så därifrån vinkeln är det lite svårt med hedgefonder, ska jag säga. Men jag gillar hedgefonder. Får jag säga det? Det kommer dröja ett tag, men kanske inte är det 2025, men 2026 i alla fall, så vill vi kunna erbjuda speciella diskretionära portföljer som då kan vara hedgefonder och ta helt andra bets än våra daglighandlade fonder. Men det är inte nästa år utan det är året därefter. Så att bra fråga, och det ligger varmt om hjärtat att göra sådant också. Ja, det finns mycket fondidéer och koncept, det pratar vi ofta om. Ja, vi får bromsa oss ibland. Ja. Vi gör så att nu tar vi den sista frågan här och sen klappar vi upp för den här gången. Ja.
Men så får ni gärna hoppa in i communityt och ställa fler frågor där och köra lite eftersnack och så. Men det är Anders Bergmans fråga här. Och han frågar om Kina som vi faktiskt inte har pratat om så mycket idag. Kommande stimulanser annars, liksom, vad händer i Kina? Ja, vad man ser här som är intressant är ju att liksom, det negativa från Kina har vi ju haft. Alltså att man har varit, händer inte så mycket, och det har ju påverkat metallpriser eftersom de producerar mycket men de konsumerar mycket. Så det kan nästan bara bli bättre i det perspektivet. Alltså det att de får igång hjulen. Och just nu i dagarna så gick de ut med stora stimulanspaket, så de har ju liksom valt spår. De ska inte spara sig ur sitt problem, utan de ska stimulera sig ur problemet. Vilket såklart är en tidig julklapp för metallerna. Och det viktiga är också att se att har de valt spår, då kommer de bara göra mer av samma. Och ska vi prata devalveringar så kommer det ge ännu mer fart. Så att de har stimulanser i deras väg ut, och det kommer dels gynna metallerna, och dels så kommer det också få fart på deras egna produktion och konsumtion. Vilket kommer gynna metallerna en gång till. Så att det är en viktig nyckel. Som nu har hamnat rätt också, som var lite negativ då. Särskilt på våren eller innan, ett år bakåt det. Kina har varit lite knackigt. Men nu gasar de. Sen nu om det är hållbart eller inte, om det funkar att gasa när man har så mycket skulder också, det är en annan sak. Men så är det ju alla länder. Ja, det förstärker väl bara caset ännu mer. Det här har du ytterligare. Guld och silver. All right, men då tackar vi väl för oss för den här gången. Ja. Så ses vi snart igen i ett liknande format. Yes, vi ses.